Ulla gör den också, som hon gör den på konjak. Gör den här på konjak. Nej. Jag tar lite apelsin i. Alltså i själva den här glaseringen här. Så det blir alldeles frasigt så den känner så här. Mm. Mm-hmm. Gick det bra? Just det. Mm. Saftig här den var. Va? Saftig, alltså den var... 67 grader. 67? Mm. 67 grader. Så ska det vara. Så du får smaka på min Jansson där också. Ja. Den är också saftig. Den är varm. Så är den? Ja, den är mycket gräddig. Så det blir ju gott. Det var någon som sa att man skulle ha i Jansson. Nu ska jag tänka efter det här. Kaviar. Nej, vänta. Man ska förkoka. Är du som har skrivit det nu? Man ska förkoka på ett tag. Nej. Det var någon just en dåre som gjorde med pommes frites häromdagen i tv. Det var ju värsta jag sett. Mm-hmm. Hur man kan ju fuska med sånt. Det får man inte göra. Inte med pommes frites. Nej. Pommes frites till? Nej, de tog pommes frites och slog grädde och ansjovis och bakade i ugnen. Nej. Då har det gått för långt med rationaliseringen, tycker jag. Har det gått för långt, tycker jag också. Ja. Här blir jag kvar nu. Får laga riktigt käk. Så. Mm. Så tar du en torskköttbulle också, så är du hemma sen. Så får du gå sen. Torskköttbulle har du aldrig ätit, det kan jag säga. Det är som vanliga köttbullar, fast det är med fiskfärs. Det är västkusten. Mm. Det är nog lite nyttigare också, kanske. Mm. Hitta. Och lite lutfiskar med... Men den får du ge hjälp här. Ja, men det är ju ingen skillnad på det och fläskpannkakan. Det är ju stekfläsk och det här med. Ja, men lite skillnad det här nog. Är ni med? Tackar. Så, fint. Ja. Tack, monsieur. Ha det så bra. Ha det gott. Lycka till. Detsamma. Ja, detsamma. Kör vi. Bra, hej då. Tack då, hej.